Jaha hörni, då är vi tillbaka här från banketten, välkomstbanketten på Swedish Vikings. Och något som är nytt för i år är att vi har ett dedikerat damlag för Swedish Vikings. Queens heter laget, och en av de mest meriterade och profilerade spelarna där, Lovisa Lollo Berntsson. Jag önskar dig välkommen till Dubai till att börja med. Tack så jättemycket. Har du varit här tidigare? Nej, det är faktiskt första gången. Och första gången då även som du spelade hockey i öknen kanske? Ja, det ska bli väldigt intressant. Du har ju en gedigen karriär. Du har spelat i många Stockholmsklubbar, är nu över i USA och spelar. Vart, om vi pratar lite om Djurgården och AIK så där här tidigare, vart ligger dina sympatier där från början egentligen av alla lag du har spelat? Nej, men jag är ju djurgårdare rakt igenom, så att, det är lite tufft just nu. Men förhoppningsvis så går de ju upp ganska fort, så att, nej, men det är Djurgården som ligger mig närmare hjärtat. Får vi beklaga just nu då till dig och Kristoffer här som också är djurgårdare, och vi pratade om det lite grann tidigare. Men om vi koncentrerar oss på ditt eget spel, du finns i Buffalo nu, är det så? Ja, precis. Det är min första säsong där, så jag spelar med ett lag som heter Buffalo Buttes i en liga som heter PHF. Så, ja. Hur har första säsongen varit där borta? Nej, men det har varit väldigt kul, väldigt lärorikt. Det är en lite annorlunda hockey mot vad det blir hemma i Sverige. Och jag har ju spelat många år i SDHL då i Sverige. Så det har varit väldigt spännande och intressant att se hur hockeyn är där och hur man kan anpassa sig till den. Vad skulle du säga är de största skillnaderna? Nej, men det är väl framförallt att det är en lite intensivare hockey, att det går lite snabbare. Och mycket är ju i och med att det är mindre rink då. Så att det skulle jag säga är den största skillnaden. Man kör på samma rinkstorlek som NHL? Ja, men precis. Då är det lite snabbare helt enkelt. Men blir du kvar där samma lag nästa år också? Jag har ju inte signat än, så det är inte officiellt, men okay. Jag kommer tillbaka och spelar i Buffalo ett år till. Se, då har vi breaking news här också. Swedish Vikings levererare kommer på första sidan direkt här i Sportbladet. Men den här veckan då, vad tänker du? Du kom igår och har hunnit se lite grann av Dubai. Idag blev det ju mest sola och bada. Pigna på sig lite efter en lång resa igår. Men förhoppningsvis så får man ju se och upptäcka lite av Dubai under veckan, och samtidigt få göra det bästa som finns i att spela hockey. Och här är det ännu mindre rinkar ska vi säga, så det blir ännu högre tempo kanske. I och för sig kanske inte motståndarna är av samma kvalitet alltid. Vi får väl se vad det erbjuds helt enkelt. Har du scoutat någonting, sett vad du har att vänta dig? Nej, ingen aning. Jag har ju hört att mina kära lagkamrater snackar upp mig ganska mycket, så att jag vet inte riktigt om jag får försöka leva upp till den nivån då. De litar på att du stoppar upp där bak helt enkelt och sköter deras eventuella misstag. Det är det de försöker få det till. Ja, men jag hoppas ju att de kanske inte gör så många misstag, så att jag får en ganska lugn och skön vecka. Ja, vi får hoppas på det. Vi kommer ju fortsätta följa både Queens och de andra lagen här under veckan, så vi ser fram emot att ta lite intervjuer i ishallen sen kanske och se när du har fått känna på det lite grann hur det har varit. Lycka till i veckan till att börja med. Tack så jättemycket.